Det är lite ont, för det är... Han är vän då. Då är vi på Kobre. Det är väldigt grej här. Det är, vi har sist chokladkake och skolebolle. Det är väldigt gott. Vi har cyklat i 2 timmar och 30 minuter. Nej, 1 minut. Och 1 minut. Ja, 1 minut. Ja, det får vi träcka. Ja, och så hade vi en punktering som tog 20 minuter. Det är sant, vi hade en punktering, ja. Vi träckade den fra, och så hade vi en pratepaus. Var det min skyld? Nej, det var aldrig din skyld. Nej, tack. Men du var med lappa, för du har fagbrev i lapping. Jag har fagbrev i understel och däck. Understel och däck, det är slått sammen? Ja. Och vi lärde om tembervinkel, och om kryssningsvinkel, kryssill och lappor. Och vad heter innedäcket som var sån fint ord? Då har du kord. Kord. Så har du fly rating, det anger styrken på däcket. Aha. Mm. Och så har du något som heter bid, och det är den kanten som ligger mot fälgen. Bid var det. Men det var väldigt lärorikt. Det var det. Han ska vi vidare. Nu ska vi ner till Oslo. Jag är lite osäker på hur vi ska. Du, för du vet nästan inte hem igen. Nej, så länge som jag har varit där. Ja. Jag har bara cyklat i Maridalen. Ja, du har det. I sommer. Så. Du vet hem igen nu? Ja. Ja. Det är sån ett eller annat sted uppe i Nordmarka. Är det riktigt? Kommer du dit? Ja. Ja, fint. Vi ska alltså ner via Lørnsæter. Nya Lørnsæter. Ja. Och till... Och jag har också Urosæter. Och så är jag valgfritt därför. Ja. Ja. Så då kan vi ta Ørnehoved. Ja. Du kan ju ta vad som helst. Ja. Det blir väldigt bra.